allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. Vi ska ju starta Weekly, va? Och det betyder ju att vi har köpt upp ett helt nytt lag eftersom att vi fick bra rewards, som ni såg, eller inte bra rewards, vi fick usla jävla rewards. Men jag hade mycket coins sparade från tidigare veckor, för jag har inte spelat med något nytt lag. Jag spelade med mitt italienska lag som jag dog 30-0 med. Helt jävla galet förresten. Men vi fick en röd Joe Gomez, vilket gjorde att vi behövde göra om vårt lag lite om han skulle vara med i backlinjen. Så jag ska visa det laget för er, och det är betydligt bättre. Men jag la upp det på Instagram igår, så gå gärna in och följ mig på Instagram. Där får ni ibland, och även Twitter, för där får ni ibland uppdateringar före de kommer upp på YouTube. Så gå gärna in och följ med, det finns i beskrivningen. Och innan vi går in och kikar på laget tycker ni ska lämna en like på när vi åker till Telegram och subscribe min kanal för mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Ja, här har vi då alltså laget som ska göra den här helgen. Jag kommer visa mina tactics och instructions när jag berättar lite mer om varje spelare, vad jag köpte dem, hur jag tänker och sånt där. Men vi kan ju börja med att vi har Alisson i mål, som jag tycker är den bästa målvakten i spelet hittills som jag har testat. Alltså alla målvakter är rätt dåliga i år. Alltså alla är rätt kassa. Och sen har vi Joe Gomez, Van Dijk och bla bla. Men Alisson, vi köpte honom för 100 kronor, kanske ner på 80 just nu. Men otroligt bra stats. Har en standard kemistil på honom bara. Riktigt, riktigt fin. Sen har vi min röda Joe Gomez, som jag inte riktigt satt en kemistil på. Han hade inte riktigt bestämt mig. Men jag tror att jag gjorde det här när jag spelade in det här. För att man får ju lite pace. Du får lite agility. Du får lite styrka och sådär. Så jag tycker standard är rätt bra rätt ofta. Problemet här är att jag behöver ju inga skott. Och det är därför som man går miste om lite. Men jag valde ändå att sätta ett ankare på honom så att man får upp hans pace lite, för han kändes lite smått långsam. Och framförallt eftersom Van Dijk inte är så snabb. Men nu spelar jag faktiskt Van Dijk på 10 kemi, så han kommer få upp sin pace lite till i alla fall. Och Van Dijk är ju fantastisk, alltså han är ju otroligt bra. Det så suger lite att båda mina mittbackar har medium, medium. Men som ni ser, alltså de får riktigt, riktigt bra stats. Van Dijk är stor, känns lite långsam om man jämför med Varane. Men ja, han är bra. Jag sålde ju min Varane för att ha råd att köpa Son och Pogba och alla de där. Och det kände jag, det var verkligen värt. Och sen har vi min Ashley Cole där ute till vänster. High medium, otroligt fin spelare. Får väldigt, väldigt bra pace. Han är bra i tacklingar. Jag älskar att spela med honom. Det är många som frågar vad jag tycker om honom. Och det jag skulle säga är att han är inte värd coinsen om ni köper honom tradable. Köp Robertson istället, han är inte lika bra. Sen har vi Wan-Bissaka ute på högerbacken. En spelare som jag vet att många gillar i år. Jag tycker att han ser riktigt, riktigt, riktigt fin ut. Han har ju framförallt mycket agility, vilket jag gillar. Pacen är inte så otroligt viktig tycker jag på ytterbackarna i år jämfört med vad de var tidigare år. Och sen har vi Gareth Bale som jag fick untradable i, när jag fick 30-0 i samma stream faktiskt. Så fick jag så här 100 kopack efter att ha vunnit 50 matcher. Men medium, medium, det är ju inte samma fina Gareth Bale, och det vet ju ni som har testat honom i år också. Men han duger definitivt att ha ute på en kant. Så Gareth Bale spelar vi med. Och sen har vi ju Yang Min-son som jag spelar som Cam. Hi, har han 4-star skill moves, 5-star weak foot, helt galen sån alltså. Som ni ser så har jag spelat 10 matcher med honom, 10 mål, 10 assist. För riktigt, riktigt, riktigt fina stats. Spela med jägare. Jag kommer visa lite, jag gjorde en liten förändring i det här laget. Jag kommer komma till den alldeles strax. Men sån spelar i alla fall där ute på, eller som Cam. Och sen har vi ju Pogboom, som även han är en liten skugga av sitt forna jag tycker. Han är okej, men jag köpte honom ändå för 225 000, vilket jag tycker är totalt överpris. Om jag ska vara helt ärlig så tycker jag både Nainggolan och Modric är bättre än Pogba i årets spel. Så att Pogba är väl den svaga länken i det här laget faktiskt, måste jag säga. Och hans mittfältskollega Wijnaldum är ju betydligt mer stabil. High, 4-star, otroligt smidig spelare. Alltså Wijnaldum är otroligt fin. Alltså, det jag älskade med Modric var att han var så otroligt smidig. Det jag älskade med Nainggolan var att han var så otroligt duktig på att tackla bollen high på honom liksom. Och Modric var ju bra med boll också. Wijnaldum är ju okej med boll som ni ser. Alltså, eller han är bra med boll. Men jag kommer sakna Modric. Så har vi Sadio Mané som kanske är lagets absolut största stjärna. Det är en spelare som jag vill ha haft in ett bra tag här nu. Vi får se vad nästa upgrade till laget blir. Det får ju ni gärna ge mig lite tips på. Men otroligt fin. Alltså mycket agility. Han är snabb som fan. Kan skjuta. Otroligt, otroligt fin spelare. Men jag valde faktiskt att byta på de här. För att det som Mané fick upp, han fick ju så här från typ 95 till 99 vissa sätt. Men jag tror att jag får ut mer om vi får 10 mer på sån. Att han får lite mer pace och lite mer skott. Så som jag visar här, att man får ju ändå rätt bra grejer när man har jägare på Mané när han spelar på 7-cam. Så man kan definitivt spela Mané på 7-cam. Det är viktigt att sån är på 10-cam. Så jag valde att göra det bytet så att sån får 96 finishing där.
Och så gick jag tillbaka här och testade lite. Men det blev till slut så att jag bytte roll på de här. Och så där fram hade vi Kun Aguero, som många frågar mig också kring. För han har ju bara 78 pace, vilket suger lite. Men han har high, medium, 4-star. Hade han haft 80 pace så hade alla bara, ja, nu är jätteanvändbar. Men jag satte katalysator på honom så han får ändå 88 pace, vilket duger, alltså herregud. Och han får lite bättre inlägg och passningar och sånt där. Och taktiskt så spelar vi balanced. Vi spelar 4-4. Vi spelar fast build-up, B2 i bredd. Och vi spelar med 7 i spelare i box. Vi har 2 stycken i hörner och frisparkar. Och så här ser det ut in-game då, med den lilla skillnaden då att vi byter plats på Son och Mané. Så det är Mané på topp, Son Cam, Gareth Bale ute till höger, Aguero ute till vänster, så Wijnaldum och Pogba sittande mittfältare. Så det var inga konstigheter där, inte alls. Jag brukar ju faktiskt gilla att spela med vänsterfotade på vänsterkanten och så vidare. Men det är rätt nice i årets spel att kunna vika in. Och sen har vi ju då springen bakom backlinjen på Mané, stanna uppe med Son. Och sen har vi tech ytor, cover center. Och stanna i mitten. Eller stanna i mitten, cover center. Stanna i försvar vid anfall och bryt passningsbanorna på mina innermittfältare och stanna på mina ytterbackar då, såklart. Så att det var mitt lag för den här helgen. Jag känner att nästa upgrade kanske blir typ en Salah på högerkanten, kanske blir en Kanté istället för en Pogba. Vi kommer definitivt ha råd med en Kanté till nästa helg, så den är jag väldigt, väldigt sugen på att få. Och jag öppnade ju inte med topp 200 pack, förhoppningsvis så kanske det är bättre team of the week till nästa helg. Jag får tacka för att ni har kikat på den här videon. Glöm inte att ge den en like och subscribe min kanal för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra, allihop.